Hej och välkomna tillbaka till episod 4. Och det här är Batman Arkham Origins och det är jag som är The Amazing Gamer. Och välkomna ska ni vara mina gamers. Nu har jag suttit och inte klurat, men jag tror att jag vet hur jag ska ta. Så. Alltså där gör man när man inte vill bli upptäckt. Ja. Jag vill kolla så jag inte räknar med något extra här. Två där, två, ja visst det blev. Nej, tre. Så det blir ungefär åtta kvar tror jag. Nej, sex kvar menar jag. Doppa. Fyra, om det hade varit fyra och fyra. Om det hade varit åtta personer då hade det varit fyra plus fyra. Okej, han är bäst att ta. Två igen smäll på samma ställe. Det tycker jag är ganska bra. De har inte märkt mig på alltså liksom bra. Så här. Ja. Okej, hur mycket är det kvar då? Jo, nu är det uppe ungefär fyra personer. Fyra personer kvar. Att de ska få först få splittra sig. Aha, nu förstår jag. Alltså nu vet jag att jag står om typ. Går jag ner eller något? Det där ser bra ut. Thank you.
Okej, det är två. Jag tog två pers. Och då var det två pers kvar. Ja, men det är inte bra om du kollar på varandra. Det är fett. Och mars. Okej, nu är vi så här. Bygger upp ed. Så. Ja, en gick upp på bron. Okay, let's kill him. So there, yeah. Okej. Jag vill låna ner. Två, sådär. Jag har varför skrattat det för. Ah, okay. Det är en miniboss där. Boom. Vi går hit. Där. Ja, det gick inte. Så. Jag tycker det är kul om de kunde drömma i när man såg dem här. Ja, han har inte en kniv, han. The Amazing Gamer 6 best. Paus, ingenting. Nu kör vi. Thank you.
Pull, pull. Det är så svårt. Aha. Så. Är det så att man går in hit? Sen går man in hit. Jo, det låter. Aj, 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 aj. Så, aj. Här, jag tror att här kan väl vara en ingång. Tror jag. Jo. Det här nu. Ja, han där, men han kommer man bara slå ihjäl och inte mata så här riktigt. Ja, jag orkar inte höra snabbt. Nej, ja det. Okej. Då börjar jag. Ja. Knock out. Okej. Let's go. Eller som man säger, let's fight. Ah, med knivnen, dina satan, så jag använt. Okej. Okej, men sluta kutta mig då, din jävel. Ja. Ja, men det är två stycken fega jäkla kniv. Okej, han var ute. En av dem. Okej, det var du kvar, knivnissen. Nu är det inte du kvar, så nu är du sitta. Och jag glömde sätta på ljudet. Förlåt. Thank you.
better than the last one's very good shit. Israel. I'll give it over. Ja, tack i alla fall för att ni har kollat på det här, så får ni ha det bra, ha det så bra, så syns vi i del 5 i det här, så får ni ha det så bra som ni trycker på gilla-knappen, prenumerera-knappen och lämna en kommentar om ni tyckte att det var bra eller inte, jag vet inte. Så då syns vi i nästa avsnitt. Så hörs vi då. Hej då mina gamers.